spooky month allihopa. Och välkomna till ny Halloween. Jag gör vad skulle det här inga riktiga. Det ser ut som det är, men det är det inte. Rich. Det är bara en låtsas hand. Idag så blir det en Benjamin berätta. Och vad tänker jag berätta om i dagens spooky month avsnitt? Jo, jag ska nämligen berätta om spöken. Vad ska jag berätta om spöken? Jo, det är sådana som hemsöker hus och det. Så att ja, de kan vara lite överallt. Men oftast så kan man redigera in spöken i videos. Så att det är redigerat och det. Så att ja, så att spöken är väldigt populärt på nätet och det. Och på bilder och speciellt till Halloween och det. Så är spöken riktigt populär. Jag har några spökdekorationer och det. Men där är en pumpa. Så att ja. Vad känner ni kring spöken? Kommentera det i Halloween. Kommentera det i kommentarsfältet. Vad känner jag kring spöken? Jo, spännande ska jag säga. Jag tycker det är spännande med spökerier och spöken och sånt. Jag tycker det är riktigt, riktigt spännande. Och jag har ju upplevt lite spökerier hemma som är att jag känner iakttagen det. Och jag vet precis vem som gör det. Men det är liksom privat vem som gör att det spökar hemma hos mig. Det är en person jag känner och som jag inte får berätta vem det är. För det är privat. Privatliv är det. Så att ja. Vad ska jag berätta om er spöken? Jo, de kan dyka upp i både gamla hus och även i nybyggda hus. Det beror på hur mycket man upplever om spökerier och det. Ja. Så här låg musik. Om ni hör det. Jag vet inte. Så att ja, kommentera vad ni känner kring spöken. Tycker ni att det är läskigt? Så får ni gärna lämna en kommentar på det. Så att ja, vad är jag mer berättar om spöken? Jo, de kan göra så att saker flyttar på sig. Man är så iakttagen. Jag upplevde en gång att min mugg på toaletten flyttade sig. Och det har jag redan berättat till en stor time och det. Så att ja. Så att ja, då tackar jag för denna Halloween-dagen på min YouTube-kanal. Denna spooky month-dagen. Det ja. Dag 25 av 31. Nu börjar vi närma oss den riktiga Halloween. Då säger jag Halloween, gilla Halloween, kommentera och Halloween prenumerera. Sätt på Halloween klockan och Halloween dela. Och så missar ni all fortsättningen i Spooky Month 2024. Vi ses i nästa video. Happy Spooky Month och Happy Halloween. Hejdå!